Är det på film nu eller? Så håller de Ja, det som filmar. ingenting. Det är så skyline. Bara över man här. Kom motherfuckers, kom. 200 är inte så kaxigt. Nu är din M3 kommer. Det är full fart. Kom on, akta, kör. Ja, Det är full fart. akta dig. Vilken akta? Vadå akta? Det kan inte arbeta där man. Jag vet inte vad jag ska göra. Vadå kan inte arbeta? Det är bara att trycka när det är på videon. Det är på video. Ja. Du ser när den börjar filma. Det blir helt, alltså alla siffror stannar.